Kan ni alltså se honom i röda rummet med start 18.45. Men nu ska vi be oss till sydvästra Skåne, för där har det blivit dags för helgmålsbön. Petrus skriver: En sak får ni inte glömma, mina kära. För Herren är en dag som tusen år, och tusen år som en dag. Det är inte så som många menar, att Herren är sen att uppfylla sitt löfte. Han dröjer för er skull, eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Talet om domen, att Jesus ska komma tillbaka för att döma alla, handlar lika mycket om det som talet om hans första ankomst gör. Det som hände när han föddes av den unga kvinnan Maria. Han ska komma för att föra de nedtystades talan. Det som så tydligt hela höstens alla helger handlat om. Hur Jesus tar emot de små och utsatta. Försvarar dem. Barnen. Kvinnorna. De sjuka. De fängslade. Ensamma. Domen som en omvärdering av allt. Det som Maria profeterade om redan då hon bar barnet inom sig och jublade över den hon skulle föda och sa: Mäktiga har han störtat, ringa har han upphöjt. Domen, det befriande glädjebudskapet, att sanning och rättvisa i kärlekens namn ska segra. Gud, hjälp oss att känna igen dig när du möter oss i våra minsta och mest utsatta medmänniskor. Välsigna vår glädje och vårt hopp om en bättre värld. Vår kamp för allas lika värde, vår längtan efter rättvisa och fred. Tack för att din kärlek och din dom är vår räddning varje dag. Man måste ha levt ett liv först för att få salmerna under huden. Ja, det säger Sigvart Dagsland, känd popsång.